Nej, men Ockelbo är verkligen på gång och nytänkande nu. I morse när jag var på ICA, då kom det fram en sån här ivrig tant med rullatorn, ni vet. Du är väl adopterad? Ja. Då är du hjärtligt välkommen på Sverigedemokraternas möte på Folkets hus. Men, ta inte med dig någon riktigt svartskalle. Jag får se om man ska gå. Nej, men det är liksom... I vanligtvis när man är adopterad brukar man få höra liksom... Stackare. Va? Jo, har du varit hem någon gång? Va? Har du det? Vet du vilka dina föräldrar är? Jag tror det är språkig. Folk har svårt att skilja på adopterad och lobotomerad. Men... Å andra sidan, jag har svårt att skilja på stjärna på slott och en annan del av Köping, så... Det är så jävla härligt att få vara ute på krogen med er och få vara barnledig. Vår äldsta son, han kom in i 4-årstrotsen. Folk bara vänder ryggen till, springer han över till grannen och in i skafferi och tar chips, godis, läskling och sylt. Så jag och min fru, vi har fått börja hota med diet, en sån här österrikes diet, ni vet. Han får äta vad han vill, när han vill, fast i en bunker.